I forskargruppen EPABS, där studerar vi hur fysisk aktivitet hänger ihop med god psykisk hälsa och med kognitiva funktioner. När det gäller de kognitiva funktionerna så har vi studerat dem i relation till bland annat fysisk aktivitet både i tvärsnittsstudier och i experimentella studier. Syftet med att göra två olika typer av studiedesigner är att i den förstnämnda, i tvärsnittsstudien, där kan vi göra ganska noggranna undersökningar av hur fysisk aktivitet, hur kön och många andra faktorer hänger ihop med kognitiva funktioner. Men de experimentella studierna ger oss möjlighet att titta på vad som händer när man förändrar den fysiska aktiviteten och också studera intressanta, spännande fysiologiska funktioner som kan förklara de här sakerna. När det gäller de tvärsnittsstudier som vi gjorde så tittade vi på sambandet mellan kognitiva förmågor, fysisk aktivitet och stillasittande och kondition i ett urval av ungefär 1000 skolungdomar. De kom till GH och genomförde tester under en samlad dag. Och under den här dagen så genomförde de inte färre än 6 stycken olika kognitiva tester. Huvudsakligen inriktade på olika aspekter av minne. Orsaken till att vi valde just de här kognitiva testerna är att de hänger väl ihop med vår förmåga att tillgodogöra sig till exempel skolundervisning. När de var här på GH så genomförde de också ett konditionstest. Men försök att hålla dig så nära 60 som möjligt, okej? Och under den veckan som föregick den här dagen så hade de burit en rörelsemätare så vi kan studera hur mycket fysisk aktivitet de utför och hur intensiv samt hur mycket de sitter stilla. Sen sammanställde vi resultaten från våra kognitionstester och jämförde dem med resultaten från rörelsemätaren och konditionstestet. Och vi tog även hänsyn till saker och ting som kan störa det här sambandet, som kön till exempel, föräldrars utbildning och andra variabler. Utöver skolungdomarnas kognition så fick vi information om deras betyg i matte och i svenska som vi också analyserade i relation till kondition, fysisk aktivitet och stillasittande. När vi studerade sambanden mellan fysisk aktivitet, stillasittande och kondition och de betyg vi hade samlat in och resultatet på kognitionstesterna så såg vi att tiden spenderad stillasittande hade väldigt lite eller ingenting att göra med resultaten, vare sig vad gäller betyg eller kognition. Tiden man spenderade mer intensivt fysiskt aktiv, på måttlig eller till och med intensiv fysisk aktivitet, hade svaga samband med både kognitionspoängen och betygen, men inte signifikant. Det som däremot verkligen var kopplat till både kognitionspoängen och till betygen, det var konditionen. Där högre kondition hängde ihop med högre poäng på kognitionstesterna och högre betyg, även när vi hade tagit hänsyn till kön, föräldrars utbildning och andra störfaktorer. Trots att data från en tvärsnittsstudie inte kan visa vad som är höna och vad som är ägg om det finns ett orsakssamband, så kan man ändå göra mer detaljerade analyser av hur de olika måtten som man har hänger ihop med varandra. I den här tvärsnittsstudien så såg vi att det fanns svaga samband mellan tid spenderad i intensiv fysisk aktivitet och betyg. Och då kan man fundera på, finns det någon roll som konditionstestet har i det här sambandet och hur spelar kognitionstesterna in, de här kognitionsmåttet som vi tog? Då gjorde vi en sån analys där vi tittade på hur stor andel av sambandet mellan högintensiv fysisk aktivitet och betyg som kan förklaras av hög kondition. Och det var en väldigt stor andel. Därtill kunde vi se att sambandet mellan kondition och betyg i sin tur förklarades till stor andel av resultaten på kognitionstesten. Man skulle alltså kunna föreställa sig att en ungdom som har för vana att vara högintensivt fysiskt aktiv också har högre kondition och att det är detta som via höga poäng på kognitionstester hänger ihop med goda betyg. Men det här är som sagt var från ett tvärsnittsstudie där man inte kan dra sådana slutsatser. Av den här anledningen så valde vi att genomföra en serie experimentella studier där man alltså förändrar hur mycket man sitter eller hur mycket man rör sig under en fingerad dubbellektion om 80 minuter. Vi bad skolungdomarna komma till vårt laboratorium vid 3 tillfällen och i slumpvis ordning antingen sitta helt still under 80 minuter
eller bryta upp det här stillasittandet antingen med ganska lätt fysisk aktivitet där man inte fick högre puls eller med ett step-up-pass där man fick lite högre puls. Före och efter de här 80 minuterna, den fingerade dubbellektionen, så studerade vi dels hur väl man kunde lösa kognitiva uppgifter, ett slags arbetsminnestest som heter NBAC, där man ska minnas siffror som har presenterats tidigare. Men vi valde också ut en av många möjliga fysiologiska mekanismer som skulle kunna förklara eventuella effekter av den fysiska aktiviteten. I det här fallet så valde vi att studera hur mycket blod som kan levereras till den del av hjärnans bark som används för att lösa de här uppgifterna. Tanken är att om man rör sig mera så får blodkärlen bättre förmåga att leverera blod precis dit det behövs och i tillräcklig mängd. Och om man sitter mer stilla så skulle man kunna tänka sig att den här förmågan försämras lite grann. Och det vore intressant att se om den här fysiologiska mekanismen hänger ihop med hur man reagerar i form av att klara att göra de här kognitionstesterna. Det vi såg var att efter att ungdomarna hade brutit upp sitt stillasittande med någon form av rörelsepaus så löste de den svåraste kognitiva uppgiften snabbare. När vi undersökte hur syresättningen till pannloben förändrades såg vi en tendens till ökad syresättning efter att vi brutit upp deras stillasittande med rörelsepauser. Å andra sidan, när de endast var stillasittande under hela tidperioden så hade de lägre syresättning i slutet av perioden. Även om vi såg att den ena rörelsepausen där ungdomarna fick gå upp och ner för en steppbräda var mer pulshöjande så var inte den rörelsepausen mer gynnsam än den lite lugnare rörelsepausen där ungdomarna gjorde lätt styrketräning med kroppsvikt. Vi var också nyfikna på om det är mer gynnsamt för vissa ungdomar att bryta upp långvarigt stillasittande med rörelsepauser. Vi delade därför upp ungdomarna utifrån hur de hade presterat på kognitionstestet vid baslinjen och såg att det framför allt var de med sämre resultat som gynnades av rörelsepauserna och även blev lidande av att vara långvarigt stillasittande. Å andra sidan, för de som redan hade en god minnesförmåga, för dem spelade det mindre roll om de bröt upp sitt stillasittande eller inte. Hur ska man nu kunna använda information från tvärsnittsstudien och från den experimentella studien? Ja, den tvärsnittsstudie vi genomförde det visade att det fanns ett samband mellan rörelse och mellan kondition och kognitionstesternas resultat och betyg. Den experimentella studie visade att den gång man rör sig mer blir det lättare att lösa uppgifter och vi lyckades också identifiera en intressant fysiologisk mekanism. Vi kunde också se att de deltagare i experimentella studien som från början hade det svårt med det här kognitiva testet var de som fick störst nytta av att röra sig mer. Och det här blir intressant information för en lärare som kanske står inför en klass som har svårt att koncentrera sig eller svårt att hänga med på undervisningen. Då finns det stöd för att ett kortare fysiskt avbrott skulle kunna hjälpa till. Men ett sådant beslut måste naturligtvis tas dels på den här informationen och dels baserat på alla andra praktiska omständigheter som läraren verkar i klassrummet. Om det är så att du arbetar i skola eller med skolungdom på annat sätt och är intresserad av att ta del av fler resultat eller diskutera de här studierna med oss så finns det all möjlighet att ta kontakt med oss på GH. Våra kontaktuppgifter finns på hemsidan där man också kan läsa mer om vår forskning inom forskargruppen EPABS.